Hej och välkomna till Biostock Studio här på Medicon Village i Lund. Idag har vi med oss Lars-Erik Eriksson, VD på det medicinsktekniska bolaget Clinical Laser Thermia Systems och bolagets Chief Commercial Officer Dan Mogren. Bolaget är verksamma inom laserablation av cancertumörer och förra veckan släppte man sin kvartalsrapport och det är den vi ska prata lite mer om idag. Välkomna! Tackar. Lars-Erik, rapporten kom ju som sagt förra veckan. Om du skulle summera första halvåret för CLS i bara några få meningar, vad skulle du säga då? Ja, jag skulle vilja säga så här att det team som vi har är ett väldigt starkt team som har jobbat väldigt hårt trots dessa coronatider. Och vi har lyckats åstadkomma en hel del. Bland annat då en mycket viktig faktor för oss, nämligen då att vi har fått ett ECE-certifikat på vår Thermoguide i Europa. Det ger oss en förutsättning att marknadsföra vår verksamhet i Europa och är väldigt positivt för oss. Ytterligare saker som har hänt är att vi har ett letter of intent med Exact Imaging som innebär att vi kommer att utvärdera kliniskt samarbete med oss och Exact Imaging och deras varor så att säga. Vi har också fått en ny patent i Japan på vår fiber, vilket är positivt när vi väl ska gå dit. Och naturligtvis, som alla andra företag, så påverkas vi av corona. Det innebär i princip att de företag vi har i Europa som levererar till oss tar tid på sig. Det tar längre tid att få våra varor. Och det har varit en fördel samtidigt, för det ger oss möjlighet att bereda våra regulatoriska frågor, som är en viktig faktor för oss att förbereda oss då inför kommande möjligheter att komma ut på marknaden. Men när det gäller försäljningen så förstår jag från rapporten att där är du inte riktigt lika nöjd. Nej, det är svårt att vara nöjd när man inte säljer så mycket. Men jag hoppas ju verkligen att det ska ta fart och att det här med corona ska släppa så att vi kommer ut på marknaden. Det är en oerhört viktig faktor för oss. Trots det så kan vi konstatera att vi har ett antal kunder som har köpt av oss, bland annat Magdeburg, kliniken i Tyskland, och Immunophotonics. Så att något lite har det hänt under perioden. Men vi möter ju tyvärr väldigt ofta av stängda kliniker som jag hoppas kommer att förändra sig drastiskt nu efter coronas förhoppningsvis nedgång så att säga. Men det här kan Dan berätta mycket bättre om. Ja, Dan, CLS har ju alla godkännande på plats för Thermia-systemet så att ni kan marknadsföra och sälja produkterna inom EU. Och under året så har vi sett nyheter som Lars-Erik nämnde från två av era samarbeten med Immunophotonics och Universitetssjukhuset i Magdeburg. Kan du berätta lite mer om det här? Ja, det kan jag göra. Universitetssjukhuset i Magdeburg, de utvärderar vår utrustning under en period här under 2020, och så här långt så har den utvärderingen gått över förväntan faktiskt. De använder vårt Tranberg-system som är utvecklat för MR-ledd ablation i behandlingen av levermetastaser och även av primärtumörer, små primärtumörer i levern, och de är väldigt nöjda så här långt, och både vad gäller produkten och även att vi ger dem support. Vi är ett litet bolag. Vi lever mycket på att kunna supporta våra kunder på ett bra sätt. Vi diskuterar hur vi ska gå vidare i det här samarbetet. Och jag hoppas jag får möjlighet att återkomma om det under 2020. Immunophotonics. Det är ju ett bolag som är verksamt inom cancerimmunoterapi. För CLS-räkning så är det en studie som vi ingår i. Och de har precis startat igång studien här ganska nyligen. Och det innebär att vi har då fått möjlighet att leverera in Tranberg-system till studien och vårt sterila engångsmaterial. Så den studien är nyligen igångsatt och vi har förhoppningar att patientrekrytering och behandlingar tar fart här nu under hösten. När det gäller USA så har ni ju ett distributionssamarbete med ClearPoint Neuro. Men hur fungerar försäljning och distribution i Europa? I dagsläget så fortsätter vi samarbetet med ClearPoint Neuro också på den europeiska marknaden. Det innebär att vi samverkar i de länder där CLS idag är verksamma. Och det innebär att vi jobbar med Tyskland bland annat, Beneluxländerna,
Vi har ett fokus på Frankrike och Italien. Och det här samarbetet kommer då att innefatta samarbeten både vad det gäller försäljning och klinisk support inom neuroapplikationer. Neuroapplikationerna som vi pratar om här är ju då så kallad LIT-behandling, alltså laserinducerad termoterapi i både tumörsjukdomar såväl som funktionella sjukdomar i hjärnan. Utöver det så jobbar vi ju med vårt behandlingssystem som jag nämnde precis, som är framtaget för MR-guidad behandling i prostata. Men också att vi på senare tid arbetar med system som är framtagna för ultraljudsguidning. Vilket är en annan typ av bildledningssystem. Och där är det lite specifikt, där är det något vi kallar för MRI Ultrasound Fusion. Och det innebär att man tar en tidigare tagen MR-bild som man tar vid diagnostillfället utav patienten och sen så fusionerar man den. Man lägger den ovanpå realtidsultraljudsbilden för att få en bättre upplösning, en bättre precision vid tiden för behandling. Och det här är då ett relativt ny teknik. Den finns på marknaden sedan ett antal år tillbaka och den är väl anpassad för laserbehandling i prostatan. Och det här är ett nytt område som vi ger oss in på sedan en tid tillbaka. Och det gör vi initialt i egen regi, i CLS-regi. Men vi utesluter inte att samarbeten utöver Exact Imaging, som Lars-Erik nämnde, som har en typ av ultraljud, att det kan gå utöver det samarbetet när vi tittar på den här marknaden. Så Lars-Erik, om vi avslutar med en sista fråga till dig. Förra veckan kom ju också nyheten att ni nu har satt CLS på kartan i Asien genom joint venture-bolaget Clinic Asia Pacific. Kan du berätta lite om hur den här marknaden ser ut och vad som krävs för att sjukhusen där ska få tillgång till era produkter? Ja, jag är väldigt glad över att vi kan gå ut med den här nyheten med ett gemensamt ägt bolag tillsammans med ett företag som heter AMS. Och de är en etablerad leverantör i det här området, ett ganska stort område i Asia Pacific, och vi känner dem sedan tidigare. Och det är ju mycket positivt när det gäller detta området. Jag har själv varit nere och besökt dem, känner att det är mycket som händer och det finns en positiv anda. Och det här AMS-bolaget har väl etablerade kontakter i Asia Pacific. Och de marknader vi pratar om är då Singapore, det är Indien och det är Australien. Vi kommer att fokusera helt och hållet på Singapore idag. Och så får vi se när nästa omgång kommer in. Men redan där är det väldigt intressant. Det låter ju som att ni har spännande tid framför er och förhoppningsvis så får vi se er i studion snart igen. Tack för att ni kom hit. Tack. Tackar.